Socker, socker, socker och smör, socker och smör, socker och smör, mjöl, socker och smör, mjöl, socker och smör, mjöl, socker och smör, mjöl. Av vana plockar jag fram allt jag ska ha. Jag tar sockret och smöret ifrån pentryt. Jag adderar sedan mjölet och det liknar en start. Receptet är nyckeln, men jag bakar från hjärtat. Socker och smöret, mjölet och mamma. Vad finns i? Alla undrar vad finns inuti. Men jag svarar alltid att jag känner känslor utan ord. Du vill veta vad som finns här i. Simpel fråga, men vad är då svaret? Hela mitt liv finns här.